Hej och välkomna till Sundhult! Har ni sett? Nu har vår nya hönsflock kommit hit. Och då tänkte jag att jag skulle berätta lite mer om de här hönsen. Varför vi har dem och ekonomin kring att ha egna grönbeteshöns. Och lite andra tips och tricks. Så att du som tittar kanske också blir sugen på att skaffa dig en flock. De här hönorna är bruna bovaner och de värper ganska många ägg. Från att de är fyra månader ungefär, det är så gamla som de är nu, så värper de nästan ett ägg per dag i lite drygt ett år. Och sen kan man låta dem ta paus som vilken höna som helst. Men efter deras ruvpaus så värper de inte lika många ägg som de har värpt det första året. Det är väldigt lugna och trevliga hönor. De är nyfikna och inte så rädda när du kommer in till dem. utan Trots att det här är första dagen så kommer de gärna fram till mig och picka lite och undra lite vem jag är. De vita motsvarigheterna är lite mera reserverade och även lite mer flygiga. Och eftersom vi ska ha våra höns utomhus i en flyttbar hage som när vi flyttar både vagnen och hagen, så är det viktigt för oss att de inte flyger över stängslet. För det är stängslet som utgör skyddet mot till exempel räv. De är även uppmärksamma mot duvhök. Nu har vi inte haft egen erfarenhet av vita hönor, men det som vi har fått berättat för oss är att de bruna är bättre på att upptäcka höken och då springa in under vagnen och ta skydd. Det är även så att olika raser har olika behov vad gäller mat. Och det vi har förstått nu på sistone det är att de bruna hönorna, för dem är det viktigare med vissa aminosyror. Så det kan alltså vara viktigare för dem att man ger dem lite extra tillskott. Med kanske lite extra solrosfrön eller så. För att de ska kunna få tillräckligt med aminosyror för deras vackra fjäderdräkt bland annat. Och just fjäderdräkten, den tycker jag är ganska fascinerande. Börjar man titta noga på varje hörna så finns det inte en enda hörna som är lik den andra. Och även äggen blir lite speciella. Man kan vid första anblick tro att alla äggen ser likadana ut. Men de ljusa bruna hönorna lägger ofta lite ljusare ägg också. Och sen har du något mörkare brun på de mörkare hönorna. Förutom att vi tycker det är härligt att vi kan sälja ägg som vi vet kommer från ett småskaligt alternativ där hönorna haft det riktigt bra, så är det tre anledningar till att vi har höns. Den ena delen är ekonomin. Den andra är att vi vill kunna förbättra våra marker så att de får mer matjord och kan producera mer och binda mera kol. Och den tredje grejen är att vi vill kunna få gödsel till våra grönsaksodlingar. Men om vi nu tar och fokuserar lite på ekonomin. Vad är det som gör att grönbetesäggen är bra för ekonomin? En sak är att det är ganska så kort tid från att du har skaffat hönsen till att du börjar få intäkter från dem. Och du har ganska så låga startkostnader. Du behöver se till så du har en äggmobil där hönsen kan bo när du flyttar runt dem på markerna. Du behöver ha ett, ett flyttbart stängsel och du behöver ha någonstans där de ska kunna bo på vintern. Vi har valt en växthustunnel för på så sätt så kan vi utnyttja den till annat än bara hönsen. Och då blir det ju också billigare om du kan använda det kapitalet till att få intäkter på flera sätt. Här kan vi ju, när hönsen är ute på åkrarna, så kan vi odla saker här inne i tunneln istället. En ganska stor kostnad när det gäller värphönsen, det är fodret. Och som jag berättade i den förra filmen så har vi valt att ge ekofoder. Och det ger vi trots att det är dyrare än det konventionella. Men det som gör det ännu viktigare då, det är att man har tillräckligt många höns för att kunna köpa foder på bulk. Det vill säga att ha foder i en stor silo. Och där säger man att ungefär gränsen går vid 200 hönor. Då hinner inte fodret bli dåligt när du har det i din silo. Så antalet hönor som vi har här nu, det är 240 stycken. Du kan ha hönor upp till 350 stycken innan vissa regler tickar in. Och vid 500 hörnor, då behöver du förprövning på hönsstall. Och även om vi vill naturligtvis vill följa de regler som finns så känner vi att det är en onödig kostnad med förprövning. Så vi håller oss till under 500 hönor. Eller egentligen är det 500 fjäderfän som du har på gården. Och har vi då 240 hönor eller 250 hönor, då kan vi ha dubbla flockar under en period och fortfarande hålla oss under 500. Samtidigt som vi kan köpa foder på bulk och därmed få billigare foderkostnad. Det är ungefär så att köper vi ekofoder på bulk så blir det ungefär samma pris som om vi skulle köpa konventionellt foder på säck. Ett sätt att hålla nere kostnaden det är ju att göra enkla lösningar. Här har vi till exempel foderrännor som är delade avloppsrör. Och sen hänger de bara enkelt i kedjor. En annan del som man inte ska missa i sin kalkyl, det är strö till hönsen på vintern. Vi har valt halm här i tunneln. Det går åt ungefär en storbal halm i månaden. Det blir såklart lite skillnad beroende på hur stor bal man har. Vi låter hönorna själva strö. Ställer in balen och sen river de i halmbalen och sprider ut det i tunneln. På det viset så får de lite mer att göra, sysselsättning och det fördelas efter hand i tunneln. Tar man istället och bara ge, tar in lite halm i taget, då blir det att det tar slut fortare och de får inte heller lika mycket att göra. På sommaren så behövs det ingen strö. När det är med äggmobilen, då har vi nätgolv i äggmobilen och sen är det ju utomhus som de går runt och pickar och letar efter mask och annat. En annan del som ju då ligger på minussidan i kalkylen det är inköpet av hönan. Där kan det nog vara värt att kolla runt lite. För det finns olika alternativ för vad man vill köpa för höna. Vill man ha en värphybrid så är de oftast lite billigare än vad lantraser är. Framförallt så verkar det stört och möjligt att få tag på så många lantras eller kulturrashörner på en och samma gång. Det som är roligt det är ju att det finns de som satsar på att försöka få fram en kulturrashörna som har lite blandat värpegenskaper och köttegenskaper. Till exempel mark på stackvallen är väldigt inspirerande. Han försöker att ta fram hönor i lite större antal som just är lämpade att ha som grönbeteshöns. Och det hade varit väldigt roligt om någon ganska nära oss hade velat satsa på det. Att föda upp hönor i lite större skala. Vad är det då som gör det bra för ekonomin att ha höns? Ja, intäkterna som du får från hönsen kan man säga är ungefär 50-50 tid för ditt arbete som du lägger ner och den andra hälften är för att täcka de kostnaderna som du har för hönsen. Kapitalkostnad, foder och så vidare. Och Det är ganska så snabbt att du får in pengar för din arbetstid när det gäller hönsen. För när hönsen väl har anlett så dröjer det inte många veckor innan du har full produktion. Det som gäller då för att du ska få god ekonomi det är ju verkligen att du säljer äggen också. Och den tiden, att man tar med den tiden för försäljning i sin kalkyl, det är viktigt. För det är väldigt lätt att tänka att försäljningen bara sker av sig själv. Du måste ju sälja kontinuerligt hela tiden. Och sen är det ju som med alla andra djur att det är varje dag året runt som du behöver lägga tid. Sen kan det ju ta lite olika lång tid olika dagar. Du kanske inte flyttar äggmobilen varje dag utan du flyttar den varannan dag. Du behöver inte packa äggen varje dag, utan du kan samla ägg ett par dagar och sen göra det koncentrerat. Men det är en relativt lättsåld produkt. Och jag tror att det beror på att det är så uppenbart för kunderna att det är skillnad på dina ägg och andras ägg. Äggen från hönor som går ute och betar gräs, de får en nästan orange gula. Det blir nästan löjligt att jämföra dem med industriäggen från hönor som går mestadels inomhus. Även om du köper ekoägg från hönor i stor skala så är de väldigt mycket ljusare. För om du tittar på en hage från en stor producent, då har du inget gräs precis intill stallarna. Och sen finns det mer gräs utåt i fållan. Hönorna är individer, alla vågar inte gå iväg långt bort och leta upp det där gräset. Men när du flyttar runt en äggmobil på en åker och varje morgon när de går ut har de gräset precis utanför äggmobilen, då kommer varenda höna att äta gräs. Och alla äggen får den där friska, riktigt starkt gula färgen. Och du får även en liknande effekt om du ser till att ge dem halm eller fodermörötter på vintern. Så att de inte bara får värpfoder att äta. Det är alltså inte så att du får en jättestor vinst utan att arbeta när du har höns. Men du kan verkligen få betalt för din arbetstid. Och det är ju det det handlar om att leva på en småskalig gård. Att tiden du lägger ner, det kan du också få pengar för. En annan sak att tänka på, det är att inte tro på vad alla säger. Vi ska inte köpa vad vi säger rakt av, eller någon annan. För allas förutsättningar är olika. Och det är inte alltid som djur beter sig likadant hos någon annan. Utan lita på dig själv och lita på dina djur och vad som händer just hos dig. Och anta inte att något inte funkar bara för att det inte har funkat hos någon annan. Det är viktigt att bara våga testa helt enkelt. Och då är det ju bra att testa saker som inte är allt för dyra att komma igång med och som snabbt ger lite intäkter. Nu tänkte jag lämna hönorna här i tunneln och låta dem fortsätta bekanta sig med sitt nya hem. Och så hoppas jag att de ger lite ägg i gengäld om någon vecka eller två. Jag säger hej hej från Sundhult.